Stålproduktion är fortfarande beroende av fossila råvaror. En möjlig lösning är att använda väte för att reducera järnmalm till järn. Det kan eliminera CO2-utsläppen och processen skulle bara ge vatten som biprodukt. Fortsatt användning av återvunnet stål är en annan viktig del av lösningen. De här initiativen leder oss mot en fossilfri industri.